här ser provpanelerna ut som vi använder. Det är plastskivor som är 15x15 cm. De har vi målat med olika färger som man kan köpa i handen och måla sin båt med. Så de har vi märkt dem med buntband så att vi själva kan veta vad som är vad. De här kommer vi hänga i här i vattnet nu i mitten på maj. Och så kommer de få hänga här ända till båtarna tas upp ungefär i september-oktober. Hallå, ja. Hej. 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 Då kommer vi ta upp dem på labb och titta hur mycket som har växt på de olika panelerna och utvärdera hur bra de fungerar just i den här hamnen. Vi har liknande paneler runt om hela Östersjökusten ifrån Göteborg ända upp till Gävle. Även i Finland på några platser och i Tyskland och i Danmark. Ja, nu är vi här på en fritidsbåtshamn i Kalmar. Och med den här apparaten kan vi mäta då salthalt. Något som vi är intresserade av här är att se hur salthalten påverkar då påvägstrycket. På västkusten så finns det i regel fler marina arter då som kan fästa sig på båt. Vilket utgör ett större problem för båtägarna. Medan då i lägre salthalt så har vi färre marina organismer. Så därför mäter vi då salthalt på alla de här lokalerna där vi då sätter ut våra paneler. Ska vi se här vilken salthalt vi har i Kalmar. Det var cirka 6,6. I Halmstad till exempel så hade vi en salthalt på 20. Fiskebäck utanför Göteborg där brukar jag ligga där någonstans mellan 17 till lite drygt 20 i salthalt. Så det är avsevärt mycket lägre här. Vi har ungefär samma salthalt här i Kalmar som vi hade i Simrishamn. Tidigare och även i Karlskrona och också på runt 6-67 i salthalt.